Porsche är ju ett bilmärke som enligt många definieras av en enda modell, nämligen 911. Men vilket modernt bilmärke kan överleva på framgången av endast en modell? Och särskilt en så pass dyr sådan. Så för 20 år sedan började Porsche diversifiera sitt produktutbud. Och först ut var det egentligen Boxster. En modell som enligt många var lite för mesig, kanske till och med fjollig. Nu, 20 år senare, så har modellen tillåtits blomma ut och resultatet är ju den här bilen. 718 Boxster GTS 4.0. Ett komplicerat namn på en inte särskilt komplicerad bil. Fokus här ligger helt och hållet på körglädje. Motorn sitter i mitten, drivningen går till bakhjulen och växellådan är manuell. Och vilken bättre plats att testa en bils körglädje på än på GTR Motorpark? Det ska vi ta med er på nu. Porsche 718 Boxster är verkligen ett... 718 Boxster är sannoliken ett precisionsverktyg när det kommer till barnkörning. Detta är bilvärldens motsvarighet till en skalpell. Som förare känner du verkligen, så när som på en 10-dels kilometer i timmen, hur hårt du kan pressa bilen i kurvorna. Greppet finns oftast där, nu är det ju halt naturligtvis, men men den greppar så jäkla fint ändå och den släpper så försiktigt, men aldrig utan att du som förare blir överdrivet överraskad i alla fall. När den väl släpper, om du kör med antisladdssystemet avstängt dock, då går det väldigt snabbt och du måste vara på din vakt. Motorn är mittmonterad, 4 liter, 400 hästkrafter, det är lätta siffror att komma ihåg. Och den är precis lagom. Den är precis vad du vill ha när det kommer till att ha så roligt som möjligt. Det är inte den snabbaste bilen som finns, men den är inte heller på något sätt långsam, utan den hamnar verkligen i den perfekta sweet spoten. Växellådan är en 6-växlad manuell konstruktion, klassisk och beprövad och fungerar alldeles ypperligt. Det här är en låda med den perfekta känslan i slagen. Det är korta slag och det är klickiga växlar. Det som överraskar mig mest med den här bilen, det är egentligen hur förvånansvärt bekväm den är. Särskilt i förhållande till hur kompetent och kapabel den är på bana. Det här är en bil som har gott om utrymme för mig, nästan 2 meter lång. Det är inte onödigt hård på något sätt, men det känns ju inte som att jag håller på att trilla av stolen när jag tar de här kurvorna i lite för höga hastigheter. När det kommer till bilens balans och karaktär så tenderar den faktiskt att understyra om du tar kurvor för snabbt. Åtminstone när du kommer in i dem, sen på väg ut, då är den väldigt snabb att övergå till överstyrning. Men jämfört med en 911 så är den betydligt mer välbalanserad naturligtvis. En 911 kan vara otroligt oförutsägbar. Men jag skulle säga att på bana, då är det en sån här man ska ha. Det här är en riktig bil. Och den är inte på något sätt fjollig eller mesig för den delen. En bil för män. Ja, hur ska man då sammanfatta 718 Boxster GTS 4.0? Är det här en bil du köper för att du inte har råd med en 911? Svaret på den frågan är utan tvekan nej. Det här är något otroligt skarpt. Det är en bil med en helt annan karaktär än en 911 och dessutom kostar den från nästan 900 000 kronor. Så med lite utrustning så kan du ju egentligen välja om du vill ha en standard 911 eller en riktigt schysst 4 liters boxer 6, manuell växellåda
bakhjulsdrift, det klassiska sportbilsreceptet som bara fungerar så väl och som känns så himla rätt. Jag hoppas verkligen att helljuset på den här bilen är bra. För jag kommer bli kvar här långt efter det blir mörkt. Vi ses i nästa video.